Får ni leta då? Ska vi börja leta nu då? Kom Vilde, ska du leta efter påskägg? Ja, jag är med. Ser du något, Vilde? Vilde? Vilde, Vilde? Ser du något påskägg? hittar du Devin? Ser du något? Kotta, ser du något ägg här någonstans, Vilde? Vilde? Ser du något ägg här någonstans? Va? Där var ett. Hittar du ett ägg där? Ja, där då. Racerbil också. Är det racerbil där? Ja, kom då, Vilde. Devin, har du också hittat? Kom då! Kolla! Hittar du också då, Stig? Devin, kom då! Devin, kom! Devin, får jag se vad du fick? Devin, kom då! Devin, kom! Är du kissnödig, Devin? Det var en bil. Får se vad du fick då, Vilde? Fick du ägg? Ja, men du får komma in då. Kom då. Kom då. Pappa, Ja. jag ska ha den där röda godisen. Den där. Det är mamma. Ja, då. Ja, vi går in då. Kom då.